Nu går sakta, det är halt. Men, försiktigt. Ja. Var ska vi gå nu då? Här. Försiktigt. Bra. App. Bra. Det här var det sant. Ah, nej. Hallå. Jag får inte dra. Så. Så. Försiktigt. Det är okej. Vänta lite. Hallå, vänta. Vänta. Bra. Så. Stanna där. Stanna. Vänta. Så. Nej. Så. Bra. Nej. Hallå. Titta här. Hej.